I Vetenskapens värld sommar visar vi era och våra favoritfilmer från de senaste säsongerna. Nu, varför såg inte forskarna krisen komma? It's insane to have a model of economics, the macroeconomy, that excludes bank, money and debt. Banks create money out of thin air. Välkomna. Den ekonomiska krisen i Europa och USA har varit den värsta sedan 30-talets depression. Arbetslöshet och skulder tynger miljontals människor. Varför misslyckades världens ekonomer och se vart vi var på väg? Reporten Jens Ergon har granskat vetenskapen som styr mina och dina pengar. Hur kunde världens ledare och toppekonomer missa den största krisen i mannaminne? Det här ska handla om skulder, fallerade teorier och en finanssektor som vuxit över alla breddar. Välkomna till skuldkrisens epicentrum, Spanien. Ett land med 50% ungdomsarbetslöshet, dignande skuldberg och nedskärningar. Det är här vi kommer börja den här berättelsen om ekonomivetenskapen och världens djupaste kris sedan 30-talet. The set of, I would call, flawed economic doctrines were at the core of creating the crisis. It's insane to have a model of economics, the macroeconomy, that excludes bank, money and debt. Banks create money out of thin air. Jag tror att de som verkligen förstod hur det såg ut, de var väldigt få. Du kunde ju säga att det här är ju helt galet. This is out of control. Det är en strålande morgon i Madrid förorten Parla. Men för Joselito, Roberto Monar och hans familj kommer det bli en gastkramande dag. Idag ska de vräkas från sin lägenhet. Jag heter Roberto, nací en Ecuador. Tengo 44 años. Vivo en España 12 años. 2006 erbjöds Roberto, sambon Camelia och deras 9-åriga dotter, som så många andra spanjorer, att köpa sin lägenhet. Tu dinero de manera responsable, solvente. Y entendemos que este es el tipo de banco que hoy, más que nunca, todos necesitamos. Roberto är svetsare och hade visserligen ingen fast anställning. Men banken menade att lånet på 240 000 euro var oproblematiskt. Värdet på lägenheten skulle ju stiga. Facilitaron esta hipoteca sin problema. Comencé pagando letras de 1053 euros mensuales. No había problema. Pagué un año, dos años. Men efter de två första åren med förmånliga villkor höjde banken månadsbetalningen med 40%. Så kom krisen till Spanien. Roberto tvingades gå ner i deltid. Samtidigt blev bostaden ännu dyrare. Familjen halkade efter allt mer med betalningarna. Es por eso que dejé de pagar, porque ya no podía. 1800 euros más dar de comer a mi familia.
pagar la comunidad 125 que fue en ese entonces, más las, el medicamento para mi suegra, imposible, imposible. Och när Roberto för 2 år sedan förlorade sitt arbete för gott så var katastrofen ett faktum. 2011 köpte banken lägenheten för halva priset mot vad familjen betalat. Det enda som återstår när vräkningen verkställs är resten av skulden, 1,2 miljoner kronor. Och idag löper tiden ut. Om några timmar kommer bankens ombud med polis. Men Roberto är inte ensam. Idag får familjen stöd av medlemmarna i Pace, Plataforma Afectados por la Hipoteca, ett nätverk av aktivister som försöker stoppa vräkningar. Många av dem själva drabbade. Sen krisen i Spanien slog till har 500 000 familjer förlorat sina hem. Och vräkningarna sker med allt mer skoningslös hastighet. Bueno, pues ahora mismo en España se están llevando a cabo más de 500 desahucios diarios y tristemente esperamos que cada vez sean más porque, bueno, la situación en el país es crítica, la gente no puede hacer frente al pago de las hipotecas, de los compromisos que adquirió cuando estalló esta crisis. För Roberto blir väntan och nervositeten för mycket. Han går tillbaks in till lägenheten som ännu några minuter i hans. Si tengo que coger un herraje de un caballo y darle a un policía por entrar aquí, lo daré. Y lo haré con coraje y con valentía, ¿eh? Sí, porque es injusto que se cometan estas cosas. Skuldkrisens spöke drar över Europa. Det har nu gått 4 år sedan allt bröt ut i USA. Och allt jämt biter sig krisen fast. What in the world is happening on Wall Street? This is like having a pine cone. Hur kunde en snabbt växande världsekonomi plötsligt förbytas till ett moras? Varför hördes inga varningar? Några borde ju anat. Om inte politikerna eller bankerna så i varje fall de som ägnat sitt liv åt att förstå. Ekonomerna. Vi har tagit oss från krisens Spanien till ett av eurozonens kärnländer, Holland. Det finns en uppfattning som dominerat bland världens ekonomer och politiker ända sedan finanskrisen slog till. Att världens största finansiella kollaps på år och dag var omöjlig att förutse. Dirk Beisemer är ekonom vid universitetet i Groningen. Ända sedan krisen bröt ut har Beisemer försökt förstå varför världens ledande ekonomer och beslutsfattare misslyckades att se den kommande kollapsen. A lot of central bankers, prominent academics, policy makers were throwing their hands in the air and saying, well, no one saw this crisis coming. Don't blame us for not seeing it coming. In a way, because no one saw it coming. And when you looked at predictions by official statistical institutions, by central banks, by the IMF, that seemed to be true. Internationella valutafonden, OECD, i Sverige Konjunkturinstitutet, Riksbanken, Finansdepartementet. Åren före krisen förutspådde hela världens institutioner fortsatt hög tillväxt. Now I don't know whether you remember what it felt like in 2006 or even 2007, but it felt very good. The world was growing, very stable economically, and whoever said there's going to be recession in the US was, you know, very strange. Jag tror att de som verkligen förstod hur det såg ut, de var väldigt få. Och att finanssektorn hade kommit att bli så sofistikerad eller komplicerad att inte ens de som fattade besluten kring de olika finansiella produkterna eller investerare verkligen fullt ut förstod. Nej, det var mycket få ekonomer och marknadsaktörer som varnade för det enorma kaos som var på väg.
Framåt 2007 börjar man se problem torna upp sig på den amerikanska bostadsmarknaden. Men proportionerna och vidden missades helt. Om man jämför till exempel med 90-talskrisen så är ju finansmarknaden helt annorlunda idag. Det är så oändligt mycket större belopp och informationsflödet är också väldigt mycket större och sekundsnabbt hela världen över. Och det gör att jag tror att det var få som kunde föreställa sig att man skulle få den kraft och spridningseffekt som man faktiskt fick. Och snarare så att man kanske trodde att man skulle kunna hålla det till USA inledningsvis och Europas problem i Europa och så vidare. Men så blev det ju inte alls, utan det gick väldigt, väldigt fort och kraften var enorm. Det här har varit ekonomivetenskapens centrum i över 30 år. 22 av alla Nobelpristagare i ekonomi kommer härifrån, University of Chicago. Hela det tänk som varit kärnan i ekonomivetenskap och beslutsfattande, med fokus på avregleringar och fri marknad, kallas också Chicago-skolan eller neoklassisk ekonomi. Nobelpristagaren Robert Lucas är teoribyggets kanske allra största. Was this a nobody could foresee it event? It's not a question of if you see some ice on your steps, then you're concerned that somebody's going to come to your house and trip and fall on the ice. But you can't predict exactly when somebody's going to come and trip and fall on the ice. All you can predict is that the situation is unsafe and holds the potential for real trouble. Det låg enligt Lucas i sakens natur att krisen var omöjlig att förutse. Enligt neoklassisk teori är marknader effektiva och rationella. De bygger blixtsnabbt in all information, allt alla vet, och sätter därför bästa möjliga pris på exempelvis bostäder. Så hade det gått att förutse krisen, ja, då hade marknaden reagerat långt innan kaoset bröt ut. I mean, you can't foresee. That's economics. That reasoning, and if you know that housing prices are going to fall next week, then they're going to fall right now because I'm not going to pay, you know, $1 million for a house now if I know it's going to be $900,000 in a week. Det fanns visserligen enskilda röster som varnade för en bubbla, men de imponerar inte på Lucas. Yeah, those guys predict crisis all the time. That's what they do. If you're always predicting a crisis, then when one finally occurs, you don't get credit for being the one who called it. You know, there's always people who are saying capitalism is going to fail. If you say that for 80 years, you'll be right probably twice in your life. But there were other people as well, serious academics, who had developed models to say, we don't know exactly when it's going to happen, but this kind of growth, this economic growth, based on an expanding economic sector and expanding levels of debt in households and firms and governments, this model is unsustainable. This means it cannot go on, it has to collapse. En av de få som enligt Bessemer på ett rigoröst sätt varnade för kollapsen var australiensaren Steve Keen. Isn't remarkable that I saw the crisis coming. It's remarkable that the vast majority of economists didn't. Det fanns enligt Keen en högst påtaglig varningsklocka inför krisen. Det växande privata skuldberg som företag och hushåll under lång tid byggt upp i USA och hela västvärlden. The only period in economic history where the ratio of private debt to GDP is behaving similarly to it the way it is now is the Great Depression. Den enda kris som kan mäta sig med dagens är börskraschen 1929 och 30-talets djupa depression. Då som nu stod en växande bank- och finansvärld i centrum. Krisen 2008 var som en repris i jätteformat. So just looking at that empirical data, any sane human being would say debt seems to play a role in depressions.
det är hur det här privata skuldberget byggdes upp, som enligt Keane är nyckeln för att förstå finanskrisen. Hur skapas egentligen pengar? Det kan tyckas som en märklig fråga. Men i själva verket splittrar den olika ekonomer och är en fråga som leder in till själva hjärtat av skuldkrisen. Hur skapas pengar idag? Jag vet inte vad jag ska svara på den frågan, så ska det bli pedagogiskt bra. En gång i tiden gjordes pengar av ädla metaller. De var värda sin vikt i guld. Så kom sedlarna. Pengars värde garanterades av bankerna, ytterst centralbankerna. Idag är de flesta pengar siffror i datorer. Cash utgör mindre än en tiondel av alla pengar. Pengar skapas inte främst av en sedelpress. When a bank extends a loan, it creates money. Let's say that I want to buy a very expensive watch of 100,000 euros and I don't have the money. I can go to a bank and ask for a consumption loan. Now, if they're a good bank, they say no, that we're not going to give you the consumption loan to buy this expensive watch. But if they do give me it, they don't give me a bag of money. They will just take my credit card, my passport, perhaps there will be something done on a computer keyboard, some signatures, that's it, right? I walk away with the watch on my wrist, very happily, supposedly. Now, at this point, money has been created. This money didn't exist this morning when I got up and decided to buy the watch and take out a loan. That's new money, fresh money. That's how banks create money. Banks bring new money into the economy as they make up loans. Therefore, if you expand the stock of money, you also expand the stock of debt. När pengar skapas, skapas också skulder, per definition. Money is debt. That's okay as long as the debt is used productively, and so you can repay the debt over time and grow the economy. But if money is created, if credit is given out to be invested without productive activity connected to it, then you have a problem. Ellos no te informan de los riesgos, no te informan de las consecuencias, no te informan de nada. Es por eso que yo estoy indignado, porque no solo soy yo. Aquí hay miles de personas que tienen mi caso. Spaniens banksystem klassades som ett av världens mest solida. Den spanska bostadsbubblan förändrade bilden helt. Det här är Bankias spektakulära huvudkontor i Madrid. Men några intervjuer med media ger inte längre den numera ökända bankjätten, som blivit en slags symbol för hela den spanska skuldkrisen. Under boomens glansdagar byggdes en halv miljon bostäder per år i Spanien. Alla, från regionala sparbanker till jättar som Bankia, lånar ut allt mer, uppbackade av hundratals miljarder från utländska spekulanter och storbanker. Huspriserna steg och steg. Det tycktes inte finnas något slut. Skuldberget bubblan lämnar efter sig var enormt. Hushållens och företagens skuldsättning hade tredubblats jämfört med landets ekonomi. Huspriserna fyrdubblats innan allt sprack. The reason that most economists didn't see it is they build models of the macroeconomy that exclude banks, money and debt. I know that sounds outrageously stupid to anybody who isn't an economist. And the ironic thing is, they're right. It is outrageously stupid. Så här ser den ekonomiska modell ut som Keane och de få forskare som varnade för krisen arbetar med. Det finns hushåll, företag, stat
och en bank- och finanssektor. Så här har de vanliga modellerna sett ut. Bank- och finanssektorn finns inte med. Den har betraktats som ointressant. Ett smörjmedel som bara slussar pengar utan att påverka. Inga banker, inga skulder. In conventional macroeconomic models, most of them miss that side of money. So they trace the amount of money, M3, let's say, but they don't trace the amount of debt. That's the crucial difference. And that is why you will be, if you only use such models for analyzing the economy, you will always be surprised if there is debt problems. The high level of debt, it's not something you want to look at for the, I don't think, the net debt or not. It's not like the country as a whole is in debt. For every debtor, there's a lender. So you can, in some sense, cancel them out. This is very strange. This is what I've often read, what economists often write or say, well, debt and credit don't really matter because it cancels out. But it may be a very harmful situation. Let's say half of the households have to be repossessed, have to leave their house. They cannot service their debt. Other households are paying so much in mortgage service every month that they cannot buy much, so effective demand for the economy's output is low. That is all very harmful. Det här är ett av monumenten efter den spanska bostadsbubblan. Residencial Francisco Hernando i Cesenia är en av Spaniens så kallade spökstäder. Och kanske den mest spektakulära. Det här skulle blivit en ny grandios förstad till Madrid med 13 500 lägenheter. Men det var då under boomens glansdagar. Idag bebos Cesenia av en spillra av de tiotusentals invånare som skulle funnits här. Byggherren, mångmiljardären Francisco Hernando, har flyttat sin verksamhet till Ekvatorialguinea. Kvar finns statyn av hans föräldrar och resterna av en satsning på 9 miljarder euro som skulle blivit Europas största bostadsbygge. Naturen håller åter på att ta över. Och frågan är om läktarna på fotbollsarenan någonsin kommer att fyllas. Det som hände när bubblan och skuldbergen byggdes upp inför krisen var enligt Keen och Bessemer att bank- och finanssektorn avreglerades och växte och växte. Den del av ekonomin som enbart sågs som ett smörjmedel som inte ens fanns med i modellerna förvandlades till något helt annat. Financial sector is a service sector for the economy. You need finance for obviously day-to-day transactions. You need finance for investment. And really, a more efficient system would use less money rather than more money. The finance sector, past a certain size, therefore, goes from being something which is the necessary lubricant in the system to a parasite. I USA tredubblades finanssektorns storlek från 80-talet och framåt. Hela ekonomin blev allt mer skulddriven. If you believe that financial expansion never happens in a perverse way, and that was the general mood in most of the 1990s and the 2000s, then there is no reason to see a crisis coming or even to start thinking about, is it possible that we are building up towards a crisis now? Det såg bra ut på ytan, men allt mer av tillväxten byggde på lån
och allt mer av lånepengarna användes inte till investeringar i den verkliga ekonomin utan spekulation i finansvärlden. Först på börsen tills IT-bubblan sprack, sen på bostadsmarknaden. Det blev som ett pyramidspel. We allow the financial sector to finance Ponzi schemes, allowing them to lend money for people who want to gamble on rising house prices or gamble on rising share prices, and that is ultimately what brings capitalism unstuck. So when you make the links between these developments, GDP growth driven by consumption, consumption driven by debt, debt made possible by increasing house prices, house prices, they have to stop rising at some point. We finally got to 2007, 2008, where there simply was so much debt that you couldn't find anybody else to lend to. And then at that point, the whole thing broke. If house prices start falling, that will mean households cannot take on more debt. That means they cannot consume. If you can make those links, then you can predict, this is it, this is the end. Nobody else said this at that point. And actually, when these researchers did the sums, they could actually foresee that the level of debt was so high, this was going to happen within years. To those who were looking at the high level of debts, who were claiming that there were a housing bubble, those who were raising those signs, were they just lucky? Yeah. It's insane to have a model of economics, the macroeconomy, that excludes bank, money and debt. You don't even know that they're misbehaving. That to you is irrelevant, off to the side. So that's why the vast majority of economists had no idea that this was coming. Det låter nästan för häpnadsväckande för att vara sant. Men bilden bekräftas av åtskilliga forskare. På Internationella valutafonden arbetar Michael Kumhoff nu med att få in banker och skulder i de traditionella modellerna. To a layman, it sounds like, what is he talking about? He can't be serious that macroeconomists have been thinking about the macroeconomy without banks. But that is exactly what has been happening over the last 30 years. Anything to do with banks was fringe activity. Hur väl var de här traditionella verktygen som ändå är någon slags verktygslåda för större institutioner lämpade för att se det som... Nej, de fångar inte detta, därför att om man lånar för mycket så finns inte det med i modellerna, i varje fall inte då. Det här är något som man har slitit med i många, många år när det gäller modellbyggande. Nej, det finns många modeller. Riksbanken också har använt sig av modeller som inte har haft med kreditgivningen som en komponent. The way macroeconomists have traditionally thought about banks is as intermediaries, right? Basically, the banks sit there, they wait for deposits to arrive, and if they have enough deposits, they lend them out to somebody else. And that is completely wrong. This is the wrong model of banks, because what happens in reality is exactly the opposite. And I've done this, I'm a banker, I know that that's how it works, and you can read it on many central bank websites, that's how it works, is that banks, when they decide the economy is good, we are optimistic, we are now making loans, they don't need to wait for any deposits, because when they make a loan, they create the deposit. Right there, banks create money out of thin air. I Berlin har Institute for New Economic Thinking kallat till sin tredje konferens sedan finanskrisen bröt ut. En av initiativtagarna är mångmiljardären och före detta valutaspekulanten George Soros, numera starkt kritisk till de globala finansmarknaderna. En annan är Nobelpristagaren och före chefsekonomen på Världsbanken, Josef Stiglitz. The set of, I would call, flawed economic doctrines were at the core of creating the crisis. The notion that markets were self-regulating, that you could just trust the market to be stable, efficient,
was widely spread in Europe and America, and had, let me make this very clear, had no theoretical justification. That is to say, there were some very, very simple models in which it was true. A set of assumptions which, if you thought about it for 1 minute, you would say that's absurd. Det är som om finanskrisen förlöst en slags uppdämd kritik mot de teorier som dominerat inom ekonomivetenskapen. Inte minst när det gäller hur den växande bank- och finanssektorn egentligen fungerar och påverkar hela ekonomin. Flawed economics were at the center of the crisis. I think it's nonsense. Because what I think it's just crazy to start talking about getting rid of neoclassical economics. At least we got to have something else on the table. People have built their entire careers, 10, 20, 30, 40 years, and those people are Nobel Prize winners. They're very important people. And I do not expect that people like that are just from one day to the next going to give that view up. På 30-talet ledde börskraschen och hela det kaos som följde till att ekonomivetenskapen stöptes om. Finansvärlden reglerades och under 40 års tid dominerade keynesianismen. Tills avregleringar och fri marknad åter blev på modet från 70-talet och framåt. The Times förre ekonomiredaktör Anatol Kaletsky, också han en av initiativtagarna till konferensen i Berlin, menar att ett nytt sånt skifte nu är på väg. Economics since the late 1970s has been dominated by one monolithic view. Free market is always right. As Margaret Thatcher said, you can't buck the market, or as Reagan said, the market is always right, the government is always wrong. The crisis of 2008 really changed that. Actually, most of the ideas that were almost taken as axiomatic in the 80s and 90s have already been rejected. So there's very widespread feeling now that economics has missed out on something important. I'm giving one answer, which is to say we've missed out on the role of credit and debt in the economy. But others say, no, the new paradigm needs to be the paradigm of complexity. We're zooming in into the core of the bow tie. Stefano Battiston är komplexitetsforskare och tillhör dem som med nya metoder nu försöker undersöka den växande finanssektorns roll i världsekonomin. Hans forskargrupp har för första gången kartlagt hela den globala företagsvärlden. Here we are following the connections among some of the most well-known financial institutions, and we see how many connections they hold with each other. Institutions like Barclays, Goldman Sachs, but Bank of America, Deutsche Bank, it's everybody. Right. Resultatet är slående. Ett hundratal bolagsjättar kontrollerar 80% av hela den globala företagsvärlden. Och nästan samtliga i toppen är bank- och finansbolag. The most important financial institutions are in there, which is not surprising per se, but what is surprising is the level of interconnectedness that they have with each other. So injecting a disease in one of these nodes, you could imagine how fast it could spread out. The question that is raised by this result is whether having such a structure makes the global financial system more stable or more unstable. Om den här sammanlänkningen gjorde så att krisen spreds blixtsnabbt över världen, så finns en annan överraskande faktor bakom själva skuldspiralen. De senaste 30 åren har klyftorna vuxit i hela västvärlden. De rikaste har dragit ifrån allt mer. Enligt neoklassisk teori spelar det ingen roll. Rikedom är ett mått på ekonomisk nytta, och så länge de rika investerar och skapar tillväxt så tjänar alla på utvecklingen.
often what people mention when they say, well, it's not a problem when we give more money to the rich because they can invest the money and they create the jobs. That's a possibility, yes. But the other possibility is that they simply lend it back to the bottom 95%. Med en ny modell som tar med skulder och finanssektorn har Michael Kumhoff kunnat visa att klyftorna i själva verket var en av orsakerna till skuldbergen och krisen. Where did this indebtedness come from? The debt went up among those who were getting a smaller share of the pie. När de rikaste drog ifrån satsade de sina rikedomar i finansvärlden. Bankerna växte och lånade ut till den övriga befolkningen som trots att de halkade efter kunde fortsätta att öka sin konsumtion. Klyftorna växte, skulderna växte, finanssektorn växte tills hela bubblan sprack. We can't go back to where we were in the 40s, 50s and 60s when there was a belief that the government was always right, but we can't go back to the belief of the 80s and 90s that the market is always right. In fact, what we've discovered is that the government and the market can both make very big mistakes. What has not changed is the policy implications of that. Det är den 25 september och ännu en dag av frustration i krisens Spanien. Idag har delar av rörelsen Los Indignados, de indignerade, bestämt sig för att omringa det spanska parlamentets underhus med krav på regeringens avgång. Ya está bien de que nos estén venga a recortar. Es todo muy injusto, cada vez a la gente nos tienen con los sueldos más bajos. Están acabando con la educación, con la sanidad. No vemos justo que la deuda que han cogido los bancos por su mala gestión la tengamos que pagar ahora nosotros con el rescate y teniendo que pagar nosotros los intereses en el déficit español. Pues toda la responsabilidad del mundo, porque han engañado a la gente, han ofrecido unos productos que ellos sabían que eso a la larga no iba a ser. Si las hipotecas que han dado, se las han dado a mucha gente que ellos sabían que no iban a poder seguir pagando. Todo el dinero para ayudar a los bancos. Y ya está bien. 4 år efter finanskrisen bara fortsätter problemen. Nu under namnet skuld- och eurokris. Kan samma ekonomivetenskap som från början misslyckades att se krisen nu leda världen ur moraset? I Frankfurt möter vi Jörg Asmussen, Tysklands inflytelserike representant i Europeiska centralbankens ledning och ansvarig för krishanteringen. We have been in now for quite some time. We have made some progress, but for sure there is still some time to go. I eurozonen lånar banker i rikare länder till banker i länder som Spanien som lånar ut mer och mer. Sen bubblan sprack har kostnaderna för att rädda bankerna och arbetslöshet pressat länderna som Spanien mot ruin. Motreceptet för att återfå balans har varit åtstramningar. Men enligt ekonomerna i Berlin är det dömt att misslyckas. The direction in which Europe and to a less extent America is going to ensure that this waste is going to continue and be increased. Austerity sounds sensible because if you think about your own situation as a household, if you had debt you couldn't sustain, then the only way you can cope with that is by reducing your consumption. But if you live in a complex social system, an entire economy, and the entire economy imposes austerity upon itself, what that means is the rate of turnover of money in the economy slows down. The rate of economic activity slows down, and therefore the income will fall. So austerity is self-defeating. I mean, I acknowledge that Spain is in a difficult situation and they have started to do the right things. For example, they have done a very painful labor market reform, but it will take time that this pays off.
Men enligt Keane upprätthålls idag hela tiden själva roten till krisen. De privata skuldbergen. You barely manage Greece, which is one of the smallest economies in Europe. Now Spain getting bigger and bigger countries that are going to continue falling over. And in all these cases what you're saying is we have to therefore create more money at the central bank, give it to these countries and then tell them to pay the banks back. Debts that can't be repaid won't be repaid. All you have to do is work out how you're not going to repay them. Now instead, if you continue trying to pretend you can repay them, then all you do is accumulate more debt because you have to service that additional debt you've created. I think the strategy is not wrong. It was maybe wrong communicated. So long as this austerity is forced upon the public, they're the ones who are going to feel the pain. And they're going to be told by the elites, who actually benefited from the bubble in the first place, that they need to suffer to overcome the mistakes the elites made. That is a recipe for demagoguery. This is where Hitler came from. Vi är tillbaks i Holland. För faktum är att Europas mest skuldsatta befolkning inte finns i Spanien eller Grekland, utan här i eurozonens hjärta. Dutch households have been the most indebted households in the world. That's quite a dramatic thing to say, but when you look at mortgage debt relative to GDP, that's the case. Det är holländarnas bostadslån som under lång tid vuxit till rekordnivåer. Långt högre än i länder som Spanien. Innan krisen spelade ingen roll. Nu har läget börjat förändras. These kinds of signs, yeah, are not uncommon thing. No, no, no. In Holland now. No, they are very common now. There's a lot of houses for sale and there's very little buying and selling going on because the market is at this moment completely flat. Tillsammans med ekonomiska åtstramningar börjar skuldkrisen nu läcka in allt mer i den holländska idyllen. Om bostadspriserna fortsätter sjunka i samma takt så beräknas hälften av alla hushåll snart befinna sig under water, som det träffande heter på holländska när skulderna överstiger värdet på bostäderna. We are really beginning to see problems now, serious problems which we didn't see until even a year or 2 years before. So unemployment is growing quite rapidly, bankruptcies, wages being frozen, increasing only a bit. So people find it then increasingly difficult, especially if they lose a job, to service their mortgage. And all of a sudden the high mortgage levels, which were never much of a problem, become a big problem. Det här är GKB:s kontor i Assen. En av de organisationer som arbetar med skuldsanering i Holland och vars verksamhet blir allt mer omfattande. 3 years ago I had 40 employees and now we have 160. Every year there come more and more people applying for help. So we have 16, 70 million people living in Holland and it's 10 million households and 1 million from that households had serious financial problems. Problemhushållens karaktär har också förändrats. Skulderna som ska saneras blir allt större och de som söker hjälp börjar skifta från lågavlönade till medelklass. Until a couple of years ago people could easily borrow 6 or 7 times their income with down payments often very small or even no down payments. 100% mortgages were possible as well. We thought it will be getting better, better and better and more and more and more and more. We couldn't get enough. This was a bubble. Förmånliga ränteavdrag, amorteringsfria lån, uppblåsta bostadspriser. Det känns bekant på något sätt. Vi har vant oss vid eurokrisen som något som hände där borta. Sveriges statsfinanser sägs vara sunda. Men tittar man på den privata skuldsättningen så spelar vi sedan länge i samma division som Holland.
den har ökat och ökat och ökat. We are in the top class here. Yeah, you take the fifth place of all these countries. The Netherlands absolutely tops the list in this data. Denmark, Ireland, United Kingdom, Sweden, and then the USA. And they've all had a mortgage house price crisis. So Sweden is the only country with debt levels, which are that high, which has not yet had a serious mortgage crisis. Tycker du att de svenska skulderna har ökat för mycket? Jag tycker att vi är på väg mot ett läge som inte är hållbart. Och vi måste komma fram till i Sverige till när vi tycker att det inte bör fortsätta att öka mer. Det är en utveckling som oroar, att det är en snabb uppgång. Det är väldigt svårt att säga var den ska ligga. Men det är just trenden som jag tycker har varit för snabb. För det här med bubblor, om det spricker eller inte, det är så otroligt svårt att säga det. When you define a bubble as an unsustainable rate of growth of, in this case, house prices or mortgage debt, then I would be inclined to say that yes, Sweden is in a bubble in the sense that its level of debt and its level of house prices is too high relative to the economy. And therefore it is likely to come down. Om man tittar på de olika indikatorerna som finns som förklarar hur bostadsmarknaden har utvecklats, så har jag svårt idag att se att vi har en bubbla som ska spricka här och nu. Skuldsättningen har bromsat upp och ligger idag enligt min bedömning på en rimlig ökningstakt. Men enligt Bejsemel stämmer inte bilden att skuldsättningen nu är under kontroll. Vi försåg Bejsemer och Keen med rådata för svensk ekonomisk utveckling sedan 90-talet. Enligt deras modell har svensk ekonomi tvärtom blivit allt mer skulddriven. Tillväxten lutar sig allt mer mot finanssektorn och växande skulder. So the picture that you have is of a country with very high levels of mortgage debt, which over the last few years, over the last 5 years about, has seen an increase in correlation between growth in financial sector credit and GDP growth, growth of the economy. So we are more and more debt-driven? You are increasingly debt-driven, that is true, because you cannot go on expanding your financial sector. And to the extent that this is the engine, the motor of economic growth, the probability that it stops quite soon is quite large, and given the dependence of growth that the Swedish economy has on financial sector credit flows, the consequences can be quite serious. Långsamt börjar nu en omvälvande insikt sprida sig bland ledande ekonomer och beslutsfattare. Något man aldrig skulle sagt innan krisen bröt ut. What we have seen, and we all have learned this during the crisis, that the financial sector over the last, let's say, decade maybe, became too large. Man kan väl säga att en finanssektor ska ju vara en intermediär för den reala ekonomin. Och den kom väl att bli en sektor för sig själv och inte för företag och hushåll i den reala ekonomin på ett sätt som är uthålligt. We've been able to sustain this, to keep this going, only by increasing levels of debt. This whole dynamic, which is built up over the last 30 years, has now changed. We are now in a different growth model, or rather an anti-growth model, because we are in a debt deflation. Allt fler menar nu att finanssektorn vuxit sig för stor. Men frågan är vad som ska göras åt problemet. So it's logical that the financial sector has to shrink. Ny forskning från Internationella valutafonden tyder på att finanssektorn grovt räknat borde halveras för att inte fungera skadligt. Det som behövs nu är enligt Bejsemer och Keen
en rejäl analys av vilka delar som egentligen är värda att räddas. Now, shrinking a financial sector can happen spontaneously, but that's dangerous because banks also fulfill vital functions for the economy, and if those are endangered, you have a real economic problem. So we should start thinking about which parts of the banks do we want to save and which are allowed to go bankrupt. Men det som behövs akut är enligt Bejsemer och Keen ytterligare ett kontroversiellt steg. En omfattande skuldavskrivning för de miljontals hushåll som nu tyngs av skuldkrisen. In any normal circumstance that would be an irresponsible thing to do, but we've already had irresponsible behavior by the financial sector. So it's a way of counteracting one mistake by something that basically says, yes, we admit we made a mistake, let's reset the system. I Madridförorten Parla tar plötsligt den spända väntan för Robertos familj slut. Tranquila, chica, tranquila, por favor. No firme yo. Ya no va a venir más. ¿Y por qué va? Ha dicho él va sin fecha. Ha dicho que no nos da con fecha porque se demora más. Banken har gått med på att skjuta på vräkningen ännu några månader. Are we going to continue servicing this unsustainable level of debt which has grown over 30 years? Which means that we're going to have very depressed economic growth or even actual recessions for the next decade or more. We need to do something about this. We need to restructure the debt. El pueblo unido jamás será vencido. Mer om den ekonomiska situationen i Sverige kan du läsa på svt.se/vetenskap. Nästa vecka är det fullmåne. Och vad vore livet på jorden utan månen? Ganska svajigt skulle jag säga. As the moon starts to go away from the earth, parts of the earth will be much hotter than Death Valley is in the summer.